frekvenser i huvudet. Då kör vi. Det är 744, Sigurd Martin 6 år, band portabel. Tjena Lennart. Det var så tyst här ute så jag trodde faktiskt antennen var urkopplad. Jag var tvungen att kolla stånevågen här. 5-9, jättestark i... Jag känner mig som flugornas herre för tillfället. I Valla Mosse, 1741 kom. QSL 1741. Och ja, jag tycker nog du får 5-7 här. Och det går riktigt bra. Ja, det har varit lite surrigt på den här delen av bandet alldeles nyss. Men nu är det väldigt tyst. Och här har det faktiskt börjat regna och lite åskknallar kan jag berätta, va. Jättefint, kör på, hej då. Ja, men ja, det var tur man körde tvåhjuligt idag tror jag, för den här vägen den är nog inte använd på 100 år. Så jag tänkte jag skulle köra kvänsen först och Valla Mosse sen, men när jag kom ut hit så tänkte jag skulle åka och reka Valla Mosse, och det var en bit till nästa stället här ute. Det finns bara ett ställe där man kan ta sig över diket. Det går ett en meter brett dike med vatten i precis jämte vägen, så att det fanns en språngbro här. Så jag tog det här stället först, och antennen sitter väl faktiskt idag på en... nästan samma höjd som förut, men nu hittar jag ett bra kastlod, så den sitter på 7-8 meter här och med ena änden faktiskt ända ner på backen. Så är det. Så tack så mycket Lennart för kontakten, och vi hörs kanske om en och en halv timme från nästa ställe. Kom. Jättebra. Hej med dig. Ajöken, och det var är Sigurd Martin 6 Orban 4 portabel i 1741. Ja, hej Carl Axel. Har prioritet på listan med tanke på alla områden du har gett mig. SM5 Bertil Xerxes Cesar, 5-9 i 1741 kom. Ja, jättefint, tack för det. 5-9 på 1741. Du får 5-5 i fordonsliga barn. Det är kul, så sitter jag hemma. Jag får se vad som händer imorgon, men vi får se. Ha det så bra, 7344, hej. Ja, tackar. Jag sitter i en gammal mosse här. Det är ett riktigt stort reservat det här, och det går långt längs vägen. Men... aldrig över vägen, så man var tvungen att knata in en bit här. Ha det gott Carl Axel, vi hörs säkert av, som sagt, det blir ett till idag. SM6 Orban 4 portabel. SM7 Filip Ivar Gustav, 5-9 i 1741. Jajamän, jajamän. Vi hörs av. SM6 Orban 4 portabel. Ja, där hade vi två David Quintus. Vi börjar med Ludvika, så känner vi oss hemma. SM4 DQE 5-9 i Valla Mosse 1741 kom. Är du med Lars? SM4 David Quintus Erik 5-9. Jajamän, radio. Jag måste ta fram telefonen. Har du aktuell tid? Jag har slarvat bort grejerna här, kom. Det är 16-16-Z. Tack så mycket för det, Hans-Olof. Då tar vi nästa, David Quintus. Då går vi till SM6, David Quintus Adam, 5-9 i 1741, kom. Jajamän, tack så mycket för det Lennart. Och det blir 502 idag också. Ja, det lär väl inte bli med mig, men jag har ett annat reservat. Det ligger mindre än 500 meter bort. Så jag ska bara packa upp grejerna här och bege mig dit. Och jag är lite lycklig, för jag hittar batteripacken här också som har varit borta hela semestern. Jag hade packat ner den så väl i väskan så den syndes inte. Så jag hittade den när jag letade efter en annan sak nu. Så det finns gott om körtid idag om bara flugorna håller sig borta. Ha det gott, vi hörs. Jajamän, jag sitter en fjäril och inspekterar powerknappen på min FT817 just nu.
Jag tror nästan det blir mest film här, det blir lite roligt. Ha det gott, vi hörs. Det var SM6 Årebarn 4 portabel. Hej Marcus, SM7 Sigurd, Martin, Sigurd, tack för alla områden på telegrafi idag. Du får 5-4. 5-4 i 17.41, kom. Ja, 3-1-3-6, då har du flyttat upp till 20 snäpp innan sen vi körde senast, kom. Vad sa du? Då har du flyttat upp dig 20 snäpp sen vi körde senast, kom. Ja, men det är bra. 31-36. Jag tackar så mycket för det. Du får 73-44 och vi kanske hörs ikväll. Härligt. Ja, då sitter jag hemma hela dagen för det ska bli regnväder här imorgon. Ha det gott Marcus. Tack för kontakten. Det var Sigurd Martin 6, Urban 4 portabel. Jajamän, Sigurd Martin 6, Urban 4 portabel, CQ44.